En kvinna som varit anställd vid Attunda tingsrätt åtalas nu för att ha läckt hemlig information till ledande personer i ett kriminellt nätverk. Något som chefsåklagaren Per Nichols under en pressträff på fredagen kallade för systemhotande. Vi har under ett par månader bedrivit ett mycket intensivt utredningsarbete. Det här utredningsarbetet har lett till det här åtalet som jag alltså presenterar idag. Ja, så lät det alltså när särskilda åklagarkammaren och polisens avdelning för särskilda utredningar meddelade att man beslutat att väcka åtal mot den domstolsanställda kvinnan. I norra Stockholm så gjorde polisen den observationen att ärenden som var förenade med så kallade hemliga tvångsmedel inte gick som de skulle, eller de personer som var föremål för hemliga tvångsmedel betedde sig inte på ett sätt eller responderade inte på ett sätt som var adekvat i förhållande till de här tvångsmedlen. De här avvikelserna var så stora att man började fatta misstankar om att det helt enkelt fanns ett sekretessläckage. Anmälan kom in i mitten av september i år och efter att bland annat ha använt sig av telefonavlyssning och hemlig dataavläsning bedömer chefsåklagaren Per Nichols bevisningen mot kvinnan som god. De här misstankarna, de avser helt enkelt att hon inom ramen för sin tjänst har lämnat ut sånt som skyddas av sekretess inom domstolen. Vad är det för typ av uppgifter som hon har läckt? Jag kan inte i detalj redogöra för det här, men ska man tala om det generellt så handlar det naturligtvis om grov brottslighet och allvarlig brottslighet av olika slag. Och det är uppgifter om sånt som helt enkelt har läckt ut. Som vi kan se i utredningen så är det ju som så att åklagare som begär då hemliga tvångsmedel på individer i deras ansökan som ofta eller behöver vara väldigt omfattande för att en domare ska kunna ta ställning till ett beslut har lämnat in en ansökan kring det här. Den har då administrerats i det här fallet på Attunda tingsrätt av den här individen. Och efter det har vi kunnat se att kontakt har tagits då med framförallt en person som vi har sett i utredningen. Där man talar om att det finns information och sen har vi ju också bevisning att man faktiskt har mejlat eller fotograferat och skickat. Men det är ledande personer, kriminella individer som har tagit emot informationen från henne som vi påstår. Vad har de här läckorna lett till? Ja, men det har lett till dels ett tydligt förändrat beteende hos kriminella individer. De då som har varit föremål främst för de här hemliga tvångsmedlen. Antingen har man åkt utomlands väldigt fort när man har fått den informationen. Man har bytt telefoner, man liksom byter beteendemönster på ett väldigt, väldigt tydligt sätt. Och konsekvenserna av det blir ju, ja, dels så påverkar det ju de pågående utredningarna då som ändå är av allvarlig liksom, brottslighet. Och sen kan det ju förstås påverka att man får information om sina så att säga motståndare för att de här ansökningarna om just hemliga tvångsmedel är som jag sa väldigt detaljerade. Har hon själv haft släktskap eller kopplingar till nätverket sedan tidigare eller har hon rekryterats? Jag vet inte huruvida man kan kalla det här en rekrytering eller inte, eller om det finns ett. Jag har inte sett ett släktskap i utredningen. Och det är det här som är en del av det allvarliga, att infiltration i olika samhällsfunktioner är väldigt allvarligt. Och det här kanske är en form av det. Sen om man kallar det rekrytering eller inte blir ju till slut en bedömningsfråga. Hur vanligt förekommande är den här typen av infiltrationer i offentliga verksamheter och hur allvarligt är det? Ja, men tyvärr är det ju mer vanligt än vad man tror med infiltration och korruption. Åtminstone försöken till kriminella individer och liksom organiserad brottslighet har ju sedan en tid tillbaks förstått att det här är sårbarheter och det kan gynna dem i deras kriminella verksamhet. Så att de rekryterar, det är i sig ingenting nytt. Men det är klart att olika information är ju av olika vikt för dem och det är ju svårare naturligtvis och ska vara mer och mer känslig och alltså material med högt skyddsvärde. Så att vi ser ju att det är en oroande utveckling att det pågår, att man blir uppvaktad och rekryterad. Men det är ju inte lika vanligt att vi som i det här ärendet kan gå väcka åtal väldigt konkret och väldigt
alltså som vi bedömer med höga konsekvenser, just att det är rakt ut i nätverksmiljö som där har läckt. Kvinnan är bland annat misstänkt för grovt brott mot tystnadsplikt och grovt dataintrång, och målet väntas tas upp i tingsrätten den 22 och 23 november.